Push upp i mitten här. Men! En orma finns kvar. Spara bara. Stänger av B eller? Nej. Det var en på B också. Kanske hör det nu. Vart fan ska jag dra vägen då? Gå hit ändå. Dra vägen? Ja, just åstävlen är på med. Uppåt även. Här har du. Ja, man jävla har. Och det är svårt att smita undan där när folk på AB springer till deras spån. Rush mid. 85. Ja. Det är omöjligt. Ettan. En på blå tak. Båda vid silo. Ja, ja. Åh, oh, vad jag missade. 86! 86! Höger eller vänster, var ska jag titta? Go for it, bara. Jag har alldeles för lite tid. Ja. Ja. Nej, jag kollar däråt först också. Du. Ser vi hur långt han går? Jag har inte sett någon. Jag plantar för långt. Kolla upp. Kommer höger alla. Spring bara. Spring av. Spring bredvid. En på CV. Han kommer att ta ut mig. Han blir skjuten och försöker snart. Det var fyra skott också när jag går upp. Ja, det räcker. Det är mörkare. Bara chilla.
Vi kastar bomben på han. Vi är lite stilla sittande. Ja. Ja, det var inte det jag ser. Ja, men jag stod helt stilla så jag tog åt mig. 30 sekunder, bomben måste du hämta. Ja, jag skärde på nu. Fan! Tror du det var taktiken, ja? Du kan vara nas. Åh oh, nej, nu har jag lagt en kuk. Men! Det var inget pack. Tre, tre var där! Jag kan dra dropp från. Alltså. Från bilhåll. Måste nästan pika, va? Lite. Nej. 54. Hoppar han också. Jag har inget innan. Kit. Jag har inte. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Vi är förvaltad. Firebanor är jag. Akta knäck nu. Ljungel, knäckel. TPL är ganska skadad, det är en A-port på någonstans. Kom man var som helst. Ja, bakom. Upp. Vi får nästan köpa. Han är jämte. Du hör, jag ropade bakom oss, men du hörde inte. Nej, jag hörde bara alla fyra. Ja, jag såg igen. Han gick ner i sloppen. Fram! Hoppa. I'm defusing the bomb. Bomb has been defused. Nej! Det är som de vet de här. Han har kolla. En HP kvar då. Har du gjort 99 på han alltså? Ja. Det man kan jag säga. Bomb has been planted. Ja, så kan det vara. Några åtta. Nej, jag fick en av dem. Ja, fem till och med. Vad fan ska jag göra? Gör bara, det är den sista runden. Verkligen. Ja, oh, där satt han ju på sig. Han satt den på sig. Ja. Då vill du ladda om. Där. Han som hade en HP kvar. Nej, det var den första jag tog det. Nej, det var inte det. Säg inte så nu, det är jävla tjaskigt att säga så tycker jag. Jaha, förlåt. Let's have a life. Smick, smick, smick. Det har gått en tid. Han springer typ till bänken låter det som. Bänken eller bilen. Vad smyger det till? Vart räknar han att jag kommer ifrån då? Ja, överallt. Dör dem. Pink, pink, pink. Dör han. Du får gälla nu. Fan är den jävel då? Bakom mig. Kör, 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 kör. In, kör på honom! Sekunder. Nu springer han nu. Fel håll. Nej, nu såg jag. Nu är tiden slut och nu dödar han. Fittan! Måste gå fortare. När du väl har sett han. Eftersom han har... Går inte att springa. Ja. Nej, men tar du, du står still. Du står still jättelänge. Och kollar bara. Ja. Sista sätt. Åh, det fortsatte skjuta. Jag fick lite. Lugnt, han hittar inte bomben. Han flyr. Ja, han letar precis till killen. Jag tror han stack B alltså. Missade han bomben? Ja.
Alltså, vad gör han? Säger att han inte... Överallt! Jag är alltid sist kvar. I'm a survivor! Undrar vad jag ska spara. Alltid när jag har kört Norris kvar sist. Skitsnack. Skitsnack. Han säger ryss. Ja. Nej, jag norsk. Nej, jag hör att han är typ över dig. Stackare. Bra! Så jävla lätt! Bomblägger! Kom då, kom. Det var nära. Kör! Ta bomberna, ligger mitt bomben ligger under dig. Det är ingen... Det är en brutt med kniven, Knicke. Håll uppe ditt vapen. Ska ta vägen. Stod vi bara helt stilla. Det är två över han. Ut! Nej. Börjar bra då. Längst in på site. Nice job. Good game. Han är inte vana. Nej! Då vinner han. Han vann den nu. Ja. Tjenigt till spray. Åh, där var... Så du pusha 2,5. Nej, han är på side. Håll över, håll över. Bra. Ja, bomben. Oh, oh,